Tack gode gud att ni är här. Slå ner. Men det var väl nästan rekord i besökssiffror idag, va? Ja, jag tror du som är gammal och du som är gravid. Så jävla gammal är jag inte. Nej, men pommes frites måste ändå stå. Ja. Jo hörni, det är några små saker bara vi ska gå igenom. Ja. Lisa. Ja. När vi servar våra kunder. Ja. Så brukar vi ju ställa en fråga varje gång. Ja. Nämligen. Men lägg av. Nämligen, skulle du vilja ha pommes frites? Kan du vara tyst en gång eller? Oh, okay. Ja, jag säger så här. Vad skulle vi säga? Ja, skulle du vilja ha en matbit härifrån? Ska det äta här eller påse, säger jag. Mm. Frågan brukar vara, skulle du vilja ha den här i en storlek större? Ja. Men nu har du börjat ställa helt andra frågor. För ofta säger de så här, jag vill inte att äta här, jag vill ha i påse. Och då frågar jag direkt, ska du äta här eller ska du ha i påse? Så vet jag. Mm. Då är det klart, det är så jävla, men det har du aldrig fattat. Nej, men Kurt, gnäll inte på Lisa idag för att hon har det besvärligt. Mm. Jo, men du behöver inte ställa frågan, skulle du vilja gå ut med mig? Nej, men hur lätt tror du att det är då? Att vara på chocken och ingen som vill ha honom? Det är inte så lätt. Mm. Men okej, Rickard, du jobbar vid drive-through-fönstret. Du, vid drive-through-fönstret. Ja, är det så bra att vi har en kille som är halvdöv där? Ja, men han har hörförstärkning. Ja. Ja. Du trivs med det? Ja. Du trivs med det? Ja, absolut. Det går jättebra. Det är så trevligt i det där lilla fönstret. Ja. Och att man sitter och ropar i den här. Nej, inte nu igen. Alltså. Inte stora piskan. Nej, bara en kort fråga. Ja. Din roll är att få kunderna att skratta. De ska må bra över att äta här. Ja. Så varför envisas du med att berätta för kunderna om din skilsmässa? Ja, men den är ju ganska lustig om man tänker på dem. Hur då? Nej, men att vi var två män och att Örjan valde att lämna mig. Faktiskt. Men ni skulle ju vara med mig och backa mig. Ja, absolut. Jag tycker det. Jag tycker att det är kul att du berättar om din skilsmässa. Berätta lite nu för oss. Ja. Okej. Okay. Micke, ja. Vice föreståndare. Ja. Viktigt jobb. Ja. Eller hur? Ja. Skulle du kunna berätta lite närmare för de andra medarbetarna om det här trivselprogrammet som du just har startat? Trivselprogrammet går ut på att... Men gå inte nu då! Varför är det alltid så här? Alltså, det här är också en viktig sak. När du går hem från jobbet, då vill jag att du tar av dig den här... Nej, skit i dig! Du kan inte bestämma allting hur som helst! Jag tar av mig när jag vill! Jag är gammal nog att bestämma hur jag tar av mig bestämt! Och det ska inte du lägga dig heller, kan jag säga det! Det fanns en terapeut här borta. Jag tycker så. När du går hem tar du av dig din hörsnäcka och går inte runt på stan och spelar hemlig polis och spelar märkvärdig. Vi kan inte göra så. Och du kan vara lite trevligare. Och du kan väl kanske hitta någon ny kille, Örjan 2 eller någonting sånt där. Så kan vi börja trivas allihopa och bli den familj som vi faktiskt är i transfetternas värld. Micke. Det var bra sagt. Micke, trivselprogrammet. Trivselprogrammet. Mm, hur går det? Ja, vi har ju börjat med att inte be våra kunder dra åt helvete. Du vet vem. Jag har inte sagt. Jag sa att vi har ett litet helvete här bakom, för han hör inte. Så sa jag. Det är ett litet helvete här. Det är ett litet helvete här bakom, för du hör inte. Mm. Nej, hon är bara kvart över. Men... Micke, jag har bara en tanke om det här trivselprogrammet när jag har läst igenom det. Vad tror du att det sänder för signaler till kunderna om vi i personalen ska beställa vår lunch på pizzerian tvärs över gatan? Ganska bra, för det är i alla fall mindre onyttigt än den här skiten vi säljer. Jag tycker att det är en ganska bra signal. Vi har ju pratat om det här morotstemat, grönsaker och annat. Jag kan vara morot! Ja, för jag vet inte fan inte vara pizza. Nej, det ska inte vara pizza. Vad vill du vara där, Helge? Ja, jag vill gärna bara vara kund där faktiskt. Jag är så pass gammal att jag bara kommer hit ibland och så berättar jag för andra hur trevligt det är här. Men det har vi ingen som helst nytta av. Vi kör lite pep talk. Vi har kommit fram till att jag har ingen som helst nytta av det längre. Ja, men nu har jag... Gunnar eller vad du heter. Hur många vill att han ska bort? Då tackar vi dig för din medverkan. Tack för den här tiden. Du kan gå ut den vägen under mottot alla duger vi till något. Hörrni. Tack gode gud att han gick.